morgon från Bali. Fy fan. Jag klev upp tidigare än vanligt. Jag hade väckarklocka på 8. Klockan är nu snart 8:30. Jag ska åka om typ en timme. För att jag ska hinna i tid. Jag vill absolut inte komma för sent, för det är jättejobbigt. Jag har bokat en tid för att fixa mitt hår. Och jag är supertaggad. Jag ska testa att heter Alchemy Salon Bali. Och jag fick ju faktiskt en rabattkod från Talia, från den här Bali Girls Connect, vad det nu heter. Så jag fick 10% rabatt på all form av hårfärg. Tänkte jag, ja absolut. Så jag beställde min frukost. Och sen ska jag sätta mig och småpilla lite på sociala medier. Och sen åker vi om typ en timme. Så ja, jag ska försöka få med så mycket som möjligt. Jag ska försöka visa dem hur man filmar med den här, så att de kan filma före och efter resultat, sådana grejer. Så ja, vi ser min frukost. Da-da-da. Alltså dragon fruit, kiwi, jordgubbar, granola, smoothie bowl. Alltså farligt gott. Det är beroendeframkallande. Så jag ska plocka fram lite dricka till det. Och sen är det bara att äta. Jag behöver ladda den här också, för det glömde jag göra igår kväll. Totten line här. Ska jag bara släppa ut håret för att visa före. Men ja, jag tror jag behöver gå och borsta håret. Så what the fuck. Ja, som sagt, det ska bli fixat idag. Ska vi se nu om man får ut och behöver på någonting. Så. Ouch. Så, lite bättre. Måste stänga den här dörren. Ingen idé att ha AC på, och sen ska all kyla försvinna. Så planen är att jag ser av med allt det här. Allt det här bruna ska bort. Så ska vi se. Så vi packar ihop det sista och så åker vi. Finns det en som är nyfriserad? Alltså det är så skönt. För fan vad gött. Så jag var på det här stället. Vi ser om vi kan zooma. Det heter Alchemy. Jag var så jävla trött, jag orkade inte sätta mig och filma hela tiden. Men jag har fått före och efterbilderna. Så det kan vi titta på senare. Så nu tänker jag att jag ska försöka hitta någonstans här att äta någonting lätt. Jag åt en pommes. En sötsats pommes, och nu är jag jättehungrig. Så vi går lite efter någonting att äta. Matdags. Jag är så jävla hungrig. Alltså jag åt en sötpotatis pommes vid klockan 2. Nu är klockan 3:30. Och jag var på att dö. För jag hade liksom ätit min smoothie bowl innan. Och that's it. Så nu blir det lite mat. Alltså väldigt, väldigt fin entré bara för att gå och plocka ut lite pengar. Men nu har vi lite kontanter. Jag kände att jag börjar få slut. Jag bara, jag måste ha kontanter. Så jag funderar på om jag ska gå och titta lite butiker. Gud, jag är så mätt. Den var okej. Ingenting jag skulle rekommendera, ingenting jag skulle äta igen. Men den gjorde susen. Det var det enda det behövde göra. Ja, så här är det. De gör lite som de vill. De kör gärna på trottoarerna. Så ja, titta vad roligt. Man kan välja vad man vill ha. Det var faktiskt lite fint. De hade också Make Your Own med lite olika namn. Ja, varför inte? Jag tycker jag ska strosa lite grann. Jag är inte riktigt shoppingsugen, men man kanske hittar någonting ändå. Det fanns jättemycket fina grejer där precis där jag var och fixade håret.
så vi får se. Jag tittade kanske lite där. De hade ju såna baskettröjor fast med lite roliga tryck på istället. Inte bara liksom Gucci och Dior och allt sånt där. Det var lite roligare, så det var typ ananas på dem. Så vi går och kikar lite grann. Det är ju världens minsta trottoar här och så fort det kommer folk det är omöjligt att ta sig förbi. Men ja, jag är lite här. Jagar de mig då går jag därifrån. Jag har ingen lust med. Jag kommer få höra 100 gånger om dagen också med typiska bike. Massage. Man bara nej. Så ja, men den här var ändå ganska lugn gata. Jag tror att jag har käkat på den här flera gånger. När jag skulle till beachklubben. Inte förra veckan, men veckan innan dess. Ska vi se. Här är lite shopping. Här är i alla fall lite roliga grejer. Här har de ju i alla fall lite mer rolig shopping än vad de har borta vid mig. För här har de lite sånt där som inte alla andra har. Och de är mycket större butikerna. Du har ju liksom, man kan verkligen gå in. Men vad fan, vi tar oss en liten titt. Det var lite trevligt att se vad de har, någonting roligt. Jag och mitt rosa väskberoende. Men jag har fortfarande inte köpt någon rosa väska än, så man kan titta. Och de har liksom väldigt många fina rosa väskor. Så vi tar oss en liten titt. Den där var inte fin rosa väska. Det finns lite blått och blandat. Jag pratade med och sa det att men det är ju kul att de har så fina väskor, men det är synd att de måste ha liksom fake. Att det ska vara liksom, som här hade varit jättefin utan det här jävla märket på också. Men ja, vi har ju, det här ser ju som ett lite finare ställe, så alla väskorna står ju väldigt fint till istället för intryckta i ett hörn liksom. Så här omkring verkar som att de anstränger sig lite grann i alla fall. Sen kan man inte låta bli tycka att det här är typ hur gulligt som helst. Så jag orkar inte. Bling bling foppatoffel. Ja, nej kanske inte är min grej, men här finns en i vuxenstorlek. Absolut. Men ja, det är bara att titta lite grann. Det finns så mycket grejer här. De har ju också hur mycket som helst när det kommer till skor. Alltså, det är så mycket. Mycket fint, mycket fint. Och här kände jag att jag kunde ändå gå runt utan att känna att de jagar efter den. Men om någonting jag inte kommer köpa med sig här, så är det parfymer. De vet inte fan vad de har mixat in i dem. Så ja, här var precis likadant. Alla ställena är ju precis likadana och det är ju inte så stor skillnad om man säger så. Så ja. Så där fanns vi precis och käkade. Så här har vi alla koppar. Det är ju smidigt nog att när man väl filmar, då håller folk faktiskt ifrån lite grann. Det är ingen som skriker och jagar en. Men här har vi den. Det här tyckte jag var lite kul. Kul att de har någonting annat än bara. Det var lite rolig ändå. Det fanns matchande shorts också om man var sugen på det. Så han verkar ha ganska mycket. Sweden. Yes. Ja. Det är den vanligaste referensen man får höra när man kommer in hit. Ja. Det är den vanligaste referensen man får höra. Det är Abba och Ikea. Här var det så bara sådana kläder. Like picture. Not picture. Jag tycker det är lite kul ändå. Den där skulle vara en rolig att köpa. Nej, jag ska inte ha några kläder nu. Hej då. Ja, de vill väldigt gärna bli exponerade. Så ja, har vi mer shop här överallt. Man kan köpa lite allt möjligt. Det är jättemycket
Jag har inte barn. Men jag tror mer tid att jag ska köpa barngrejer. Ja, vi rullar vidare. Man blir bara mer och mer bekväm att ha den här uppe. Titta lite rosa. Fin. Har vi lite enhörning skulle jag kalla den där. Ja, vi tar oss en liten titt här inne också. Ska vi se. Massvis av väskor. Och alltså, så glasögon för alla tillfällen, eller? Lite partybuss också, det är ändå i farten. Men väldigt många sådana här liksom grabb-t-shirts. Jag kan tänka mig att köpa en själv bara för att jag tycker det är så skönt att det liksom är väldigt luftigt och sådär. Men ja, det finns lite kul att välja på här. Så ja. Och det är väldigt lätt att ignorera dem. När de ropar efter en när man går och pratar med kameran. Men nu är jag trött och mätt. Och mina ögon är torra. För jag har råkat sova med linserna i natt, det märkte jag i morse. För jag var så jävla torr i ögonen. Och bara så här, sen var jag jättejobbig i ögonen. Jag kunde inte fatta varför. Ska jag ta in linserna? Fanns det inga linser i linsburkar? Jag bara, nej. Så de har jag sovit med i natt. Så de åker ut tidigt till 5. Men här var väl ändå lite fin. Med att de hade en liten tassel. Ja, nej, nu letar vi upp en taxi hem. Nu är jag trött. Jag orkar inte mer. Det är för mycket. Så vi får se vad... Det är smidigt där. Nu visar jag bara att jag hade en kamera där och han slutade direkt. Det är så jävla smidigt. Alltså nu hittar jag bara en massa rosa grejer bara för att jag sa att jag gillar rosa. Nej, nu lägger vi ner den här, tar upp telefonen och beställer någonstans och åka hem för nu är jag trött. Så, då var Gumsan hemma. Och extremt mycket blond. Nu satte jag upp håret när jag åkte för att jag orkade inte ha utsläppt. Men alltså, ja. Så slinga på hela huvudet med en root shadow och klippa topparna och face frame. Kostar mig 1,8. Allt det här kostar mig typ 3 500 hemma i Sverige. Är de inte mer. Så jag är jättenöjd. Nu ska jag lägga mig och vila för att jag har sovit med linserna i natt så är mina ögon helt förstörda. Jag lägger mig och vila, kollar på en serie och så får vi se om det blir några planer för ikväll eller om det bara blir nya paket eller någon typ takeaway för jag är så jävla trött. Sitter jag och äter middag. Alex sitter och äter frukost. God morgon från Bali. Klockan är strax innan 10. Jag har precis fått min frukost och klockan 11 ska jag möta upp Evelina på Beach Club. Så ja, här sitter jag och har precis fått den. Ska vi se, vi gör det här så snyggt som möjligt. Där ja, kolla. Så jag har den här vanliga som heter Strawberry Swirl idag. Dock vet jag inte om jag ser några bananer, men det går säkert bra ändå. Så det ser gott ut. Så idag ska vi på Beach Club, vilket jag tycker ska bli väldigt trevligt. Och få prata svenska också, ännu trevligare. Så ja, jag är väldigt nöjd med håret fortfarande. Väldigt blond, älskar vad blond jag känner äntligen som mig själv. Så let's go to Beach Club. Så, då är jag klar. Har bytt till lite gold jewelry och stuff like that. Mitt hår är så blont. Jag ska precis beställa en Go Direct eller Grab och åka iväg. Ja. Jag hade lite tråkiga besked igår kväll. Sista jag gjorde innan jag gick och la mig var att jag fick en inkasso. Jag har aldrig fått inkasso i hela mitt liv. Men den här städfirman som sket i att göra sitt jobb. Jag filmade lite grann och tyckte att det såg okej ut vid första anblick. Jag kan säga att det var det inte. Det var skitigt, det var smutsigt. Jag kan bifoga lite bilder här medan jag pratar. Men det var under all kritik och ju mer man tittar, ju mer hittar man
Och det här var under måndag den 9:e, så fick de komma tillbaka tisdag den 10:e, så skulle jag ju åka 11:e. Men det hjälpte inte. De gick bara in och ut på 25 minuter enligt min granne. Och de slarvade igen och gjorde inte jobbet. Och så sa jag till dem att jag flyttar till Bali nu. Så de fick kontaktuppgifterna till Jessica då, som är min hyresvärd. Hon som uthyraren. Och det har ju gått över 3 veckor sedan de var inne i lägenheten. Och de har inte kontaktat Jessica för att lösa det här. Jag har bestridit fakturan, men nu fick jag en inkasso. Så nu behöver vi strula med det också, vilket är skitkul. Och i och med att jag inte kan ringa härifrån så har jag satt min mamma på det. Så ja, jättekul. Så om ni någonsin ska använda en städfirma, använd inte de här. De är så dåliga. Så då är jag framme och bara väntar på att Eve ska dyka upp, vilket hon vill göra när som helst, hon är på väg. Och det roliga är att jag har ju varit här. Här satt jag och käkade för 2 år sedan. Och hade ingen aning om att det fanns en pool där uppe. Så ja, det är bara invänta henne, få i oss lite mat och lite bad idag. Men det här stället var ju tråkigt. Nu solen kommer att gå lite grann, men här sitter vi och ska beställa lite mat, tänkte vi. Det beror ju lite helt hålla på vad de har för något som jag kan äta. Men det här stället var trevligt. Fanns lite gott och blandat. Så vi får se vad det blir till lunch. Lite lunch. Så här är jag. Lever livet idag. Så Evelina gick för några timmar sedan, för hon behövde åka iväg och jobba. Jag jobbar ju inte, så jag har inte det problemet. Men jag träffade 2 stycken tjejer från England, men jag har suttit och pratat med de senaste timmarna. De har också flyttat hit, så vi bytte lite sociala medier, så vi ska hänga lite mer. Men alltså det här är liksom hur det ser ut just nu. Klockan är 4 på eftermiddagen, solen börjar liksom gå ner lite grann. Det är en till person här just nu. Och det här var typ minimum spend var 150-120 kronor kanske. Och det gjorde vi på en gång. Det var inte svårt att spendera de pengarna här. Jag var lite ledsen över att mitt kött var lite överstekt. Jag bad om medium rare. Den här var lite medium well istället. Men jag vet ju också att all mat som reklameras dras från personalens lön. För det är de som har liksom gjort misstag. Så jag tänker att jag kan äta den lite överstekt någon gång ibland, det gör ingenting. Så länge jag vet att de får sin lön, för de får ju typ ingenting i alla fall. Så ska jag dra av från ingenting, det blir ju verkligen katastrof. Men ja, det var ett trevligt ställe, det här gillar vi. Det heter Zanzibar Restaurant. Och ja, det är så här, en liten pool. Så har man liksom översikten över hela havet här. Lite kokosnötsträd och så här palmer, alltså det är man mår. Så ja, vi får se vad den här dagen för mig. Jag har fått lite planer för helgen i alla fall, så får vi se vad som komma skall så att säga. Men jag känner att jag har fått lite färg idag, jag har legat i poolen större delen av dagen. Vi beställde en kokosnöt som jag har suttit med en stund. Och sen med våra alla andra drinkar. Så ja, idag mår jag ordentligt och jag är fortfarande extremt nöjd med håret. Så jag gav upp till sist efter att jag gick drygt 20 minuter efter britterna gick. Jag tänkte att jag tar mig en liten kort promenad på stranden. Slår mig ner någonstans och kollar på solnedgången. Det här var ju skittråkigt. Hur hemskt livet kan vara ibland, va? Nej, jag klagar inte. Här är ju trevligt.
ja, fruktansvärt. Så ja, jag bara känner att jag går en liten sväng. Jag vet ju vart jag är. Jag går en liten bit. Hittar en trevligt ställe att slå mig ner. Köpa en vatten. Bara sitta och njuta av det här fantastiska vädret. Det skulle ju ha regnat idag. Det kan jag säga att det har det inte gjort. Det har varit fint hela dagen. Med strålande sol. Varmt. Jag har spenderat 75%, 90% i poolen. Och sen lite uppe när vi käkade och när jag skulle torka och försöka sola lite. Så jag har spenderat mycket tid i poolen idag. Det var väldigt, väldigt varmt. Men alltså, ja. Håller de på och sätter upp inför ikväll. Jag ska passa på att få en bra plats nu för solnedgången. Frågan är bara vart man vill sitta. Det här känns ju trevligt att gå en stund på. Ja, vi får se hur långt jag kommer. Jo, men här har jag satt mig bra. Jag tänker jag ska sitta här och kolla på solnedgången. Jag har köpt en vatten och bara njuter. Jag har börjat spela lite musik här bakom också. Men det här var... Trevligt, mycket trevligt. Fan. Det här är liksom min utsikt. Så jag har börjat röra på mig. Jag fick en tjej som satt sig precis mellan mig och solnedgången. Precis snett framför mig. Han hade lätt kunnat bara sätta sig bakom mig. Och jag hade inte ens märkt av henne. Men hon skulle absolut sätta sig framför mig. Så här går jag och det är liksom... Så det är så coolt. Det är liksom... Det är vatten hela vägen upp. Så... Min tjejkompis, oj. Charlotte sitter längre bort här. Så jag ska gå och möta henne om jag hittar ett sätt att komma över den vilda floden som kom här. Så det är bara att hoppa av sig skorna. Ta sig över på något sätt. Det här är strumt. Denna nya Birkenstocks. Nej men det här är fantastiskt. Att bara gå längs så här. Alltså...
Ja, jag har superfin solnedgång. Alltså, så sitter jag och lyssnar på Pirates of the Caribbean. Det är min favoritlåt. Och så bara, alltså det ser ut som att stå på vatten. Men alltså det här är så fint. Alltså det är verkligen så bara... Den har precis tagit sig ut från stora molnet. Varför har man inte någon att fota nu? Så det här är ju fördelen när man känner folk som är liksom indoneser. Jag hittade liksom det här stället nu tack vare henne. Det är liksom en öppning och sen så är det en matmarknad där inne. Supertrevligt. Men jag ska möta upp henne för middag nu. Kommer jag här blöt och sandig. Så det som att vi ska till ett jättefint ställe. Man bara, men hjälp. Alltså det här är liksom entrén. Ja. Det här kan bli dyrt. Wow. Ja, här kan man ju hänga. Snopen, ja. Det här stället var mycket fint. Alltså överallt. Så nu är alla iväg på toaletten. Och de ska ut och parta och dansa och jag bara... känner mig fett gammal. Men jag är så här, jag orkar inte. Jag har varit vid poolen hela dagen. Jag har gått en promenad på stranden. Jag är slut. Klockan är typ så här 7. Ish. Jag bara nej, men alltså det här stället kan jag tänka mig gå tillbaka till. Det var ju jättefint. Jag är osäker om jag har den här på min lista. Men alltså lägger jag absolut till den för det här var ju jättefint ställe. Och maten var jättegod. Jag hade pork chop och så beställde jag till ris. Och inte jättedyrt heller. Alltså så här väldigt typisk. Jag tror jag landade om 200 någonting kronor för det. Drygt, jag tror inte ens det var det. Så ja. Nej, inte ens 200. 300 är 170. Så 120 kronor drygt för min mat. Så det var superbra, supergott. Så ja, vi får se. Men jag tror att jag åker hem för jag är helt slut. Jag är mest så gammal och så tråkig att jag inte ska följa med och dansa. Men jag så här, nej, tror inte det. God morgon från Bali. I pyjamas som vanligt. Jag lever i den här. Alltså den är jätteskön. Den är lång och supermysig. Idag ser det ut att vara lite halvtråkigt väder. Lite grått. Så jag har beställt hem frukost. Och idag, för ovanlighetens skull, så har jag inte beställt en bowl. Jag var lite sugen på något annat. Så ägg, hash brown, bacon och vita bönor i tomatsås. Jag sa att de tar bort korven och vad heter det? Mushrooms. Och ville ha mer av det andra. Det är inte som att jag fick mer av någonting. Men
Det här kostar mig väldigt lite pengar i alla fall. Så jag tänkte att jag ska sätta mig, äta min frukost, kolla på min serie. Och så får vi se om jag inte på någonting idag. Men jag har inga planer. Kanske ska söka lite jobb. Redigera lite TikTok och sådana grejer. Så det blir nog inte så mycket ryck ur mig idag. Det är sådana här dagar är okej jag också. Med tanke på att jag var extremt social igår med att jag träffade både Evelina och sen Hanna och Sam som jag satt och pratade med på Zanzibar, och sen även att jag gick och mötte upp Charlotte och hennes kompisar, så var jag social hela dagen. Så idag så är det okej att inte vara social. Det är bara hemma och äta någonting gott. Så nu äter vi. Alltså är det jag som är helt dum i huvudet? Eller vad gör jag för fel med den här kylfrysen som jag har? Så det är en kombination. Och ni vet att jag avfrostar den här ganska nyligen. Jag bara, är det för att det är så varmt på Bali som det här händer? Men alltså, vad i helvete? Nu har jag precis packat ut allting som var där inne. Men alltså, jävla Titanic isberg som har liksom växt. Alltså det är i min hand. Alltså det är så mycket is hela tiden. Och sen har den liksom växt upp. Alltså, ja. Vad gör jag för fel? Varför blir det så mycket is hela tiden? Nu fick jag ju liksom packa ut det som fanns in. Det var ju liksom lite dricka, lite choklad och lite... Den hade jag köpt också. Den ska jag äta idag. Min ananas. Ananas. Så ja, men det är ju liksom bara dricka. Massvis med dricka. Vatten i olika sorter. Så jag säger, jag har liksom inte... Jag har ingenting här i. Så, nej men då avfostar vi frysen igen då. Frukosten fick dåligt poäng idag. Dåligt med poäng, väldigt dåligt med poäng. Jag skrev i kommentarerna att jag vill inte ha grejer. Och så får jag istället inte mer av det jag ville ha mer av. Så jag skrev, men jag vill hellre ha mer vita bönor och tomatsås. Fick den sån här liten mugg med det. Så ja, jag är väl lite missnöjd. Så ja, får vi se hur länge det tar innan jag blir hungrig igen. Nu har jag i alla fall öppnat upp den här, så då får den stå ett tag. Det här är ju jättekul. Men den avfrostas väl i god tid. Det kan jag faktiskt tänka mig att nu är det ganska så kallt här inne redan. Så vi drar upp temperaturen lite grann så att det här går fortare. Hade jag orkat då hade jag till och med öppnat upp dörren. Men jag sitter såklart i mitt nattlinne, så jag har inte lust att folk ska liksom gå förbi när dörren står öppen. Så ja, det blir jag och serie och redigering och contentplanering, om man ska säga så. Börjar redigera lite TikTok nu. Gjorde några stycken, la precis ut lite kul. Och sen sitter jag med grejer till podden, vad jag ska prata om. Jag har ju tid, men det tar ju också mycket energi att komma på vad man ska prata om. Så jag gör ju en liten checklista och försöker ha med så mycket kul som möjligt. Så att det bara blir att jag är hemma hela dagen och gör ingenting, eller så ligger jag och solar. Det behöver ju vara liksom någonting mer. Så ja, jag har också fått lite roliga tips från min kompis Evelina. Oj, jag tänkte jag skulle ta min telefon, men det var inte min telefon. Där jag kan basically, det är som en kombination av Amazon och typ Shein. Och jag älskar ju båda två. Så då kan jag köpa grejer när jag flyttar till min nya lägenhet, inklusive typ en airfryer så jag kan laga mat, stekpannor och sådana grejer. Och jag bara ja. Så ja, det blir lite shoppinglista och så får vi se när det dyker upp sen. Jag har inte beställt det än. Men jag ska ange min nya adress sen när jag ska flytta också. Så det ska vi fixa med. Kanske ska städa lite idag. Omorganisera. Packa ner sånt jag inte använder. Jag är ändå imponerad av den här som jag köpte. Det är inte mycket kvar. Men jag tänker också att jag ska bo i den här lägenheten i drygt 2 veckor till. Idag är det den 2. Så det blir i 11 dagar till ska jag bo i den här lägenheten. Jag hinner nog dricka upp det där vattnet. Så tänker jag att jag fyller inte på den förrän jag har flyttat. För den var ju jävligt tung och otymplig att släpa runt på. Så fyller nog inte på den förrän jag faktiskt har flyttat. Vad mer? Händer det något mer kul?
Jag har lite planer för veckan. Jag ska hänga med Evelina och hennes kompisar på lördag. Och sen ska vi iväg på ställe som heter Sushimi på söndag, kanske. Beror på om alla är bakfulla eller inte. Men de har en sån sak som heter typ 20k plate. Så 20 000 indonesiska rupier per tallrik då. Och det blir typ 12 kronor ish per omgång. Så det är väldigt billigt. Så jag tänkte, ja, det kan vi göra. Det är lite trevligt. Det finns tydligen 2 sådana. Den ena har den på fredagar, den andra har den på söndagar. Så jag tänkte, varför inte? Låter ju supertrevligt. Jag gillar ju min sushi. Får se vad den här dagen. Det här är väl typ det jag kommer att prata om idag. För att jag som sagt har inte så mycket planer. Men ja, det är fritt fram. Jag behöver alltid liksom titta på grund av det här fönstret. Om ni ser så är det liksom öppet halva på båda sidorna. Vilket då gör att det släpps in lite mygg, lite värme och lite geckos. Så det hade varit bättre om de bara hade den här typen av fönster. Oj, där kom mitt finger också. Där. Men ja. Det här badrummet är ju extremt vidrigt. De skulle städa mitt rum igår, men de tömde inte soptunnan här inne. Och de skulle bara be till gudarna att de någonsin skulle städa här inne. Alltså, det är fläckigt och det är äckligt och det är liksom... Men där har de ju aldrig rengjort någonsin. Så jag behövde liksom öppna den för att det skulle komma ut vatten. Ska vi se. I och med att jag inte har någonting under så gör vi sådär. Men ja, jag kanske förstår varför jag känner att jag vill flytta. De städar ju aldrig här inne. Det är faktiskt ganska nasty. Men ändå så att det ska ingå städning 2 dagar i veckan. Man bara, ja precis. Släpper vi in lite luft därifrån också. Ja. Ja, men en liten mini-uppdatering. Det är dags för lunch. Och jag hade craving på kyckling. Så jag hittade det här stället. Som bara säljer chicken wings. Så jag har beställt en hel låda. Det här är smak av teriyaki. Och det här är smak av barbecue. Så ja. Det blir min lunch idag. Det var ju väldigt exklusiv. Men alltså hur gott liksom. Någon gång måste man ju unna sig någonting roligt. Det smakar så gott också. Jag har fått bara lite barbecue-sås på fingrarna bara. Det är så bra. God morgon från Bali. Torsdag. Jag var hemma hela dagen igår. Det var jätteskönt. Jag har kollat ikapp på mina serier. Jag har suttit och kollat på grejer på Shein. Jag har på med min Pinterest-board. Jag har suttit och redigerat content. Alltså jag har gjort allt möjligt. Jag har flyttat på Iva här utanför, såg jag nu. Ja. Så ja, jag hade en sån där skön dag hemma. Vilket var så otroligt välbehövligt. Jag tycker min lins krånglar. Så. Och jag kommer göra likadant idag. Nu idag, torsdag. Så det här kommer bli en lite kortare vlogg. Ni får stå upp med det. Men jag känner att jag ska inte göra någonting. Så varför ska ni då behöva vänta på en vlogg där jag har gjort saker för att jag inte ska göra någonting. Så här har ni i alla fall för det som har hänt senaste dagarna. Och så lovar jag att fredag, lördag och söndag kommer bli absolut mer aktiva. Jag har sagt att jag ska ut och träffa lite nya vänner. Och ja, idag är det inte jätteroligt väder. Man ser att det har regnat en del. Så ja, och jag har också meddelat min nuvarande hyresvärd att jag ska flytta ut. Och jag har pratat med min visaagent och hon sa att nästa vecka så får jag meddelande om när jag ska till immigration. För att fotas och betala och sådana grejer. För mitt nästa 30 dagars visum. Ja, så händer inte så mycket. Jag spenderade hela dagen i sängen. Pratade med mamma angående inkassobrevet. Så det är igång. Pratade med Frida. Shoutout till dig Gumsan. Och ja. Det var liksom min dag. Och jag beställde fler sådana här också.
Alltså älskar dem. Och nu gjorde jag faktiskt, alltså jag älskar de här. Och det här är samma sort egentligen, men det här är en förpackning. Det här är ju den originalen som jag alltid köpte. Älskar dem. Gud, allting är blött. Och jag avfrostade frysen. Så nu är den avfrostad igen. Så jag avfrostade igår. Alltså titta, det har redan blivit frost igen. Alltså det är helt otroligt. Vad jag är för fel. Det är inte jag, det är frysen. Jag vet. Men ändå. Så jag ska plantera mitt arsle tillbaka ner i sängen. För det är där jag ska vara redan idag igen. Tidigare så ska jag inte göra någonting. Anledningen till att jag försöker göra såna här dagar också är ju för att jag har ju en dagsbudget som jag skulle gärna vilja hålla mig till. För håller jag mig till den så kan jag vara här längre än, ja, jag vill åka snart. Och jag spenderade ju väldigt mycket pengar på mitt hår. Det var ju liksom nästan 3 dagars budget som jag spenderade. Så då tar jag igen de dagarna genom att ha såna här dagar också. Och jag har redan haft några såna här dagar innan, så det gör ingenting. Så jag beställde ju hem lite mat, som igår så blev det ju den där frukosten som jag inte var jättenöjd med. Och sen så blev det de här kycklingvingarna som var så goda. Och jag åt inte upp alla direkt när jag fick dem i lunch. Så jag så här, när jag blev hungrig så satte jag mig åt några stycken. Och sen så åt jag lite senare igen och så höll jag på så hela dagen. För kycklingvingar kan man äta både varma och kalla, de var ju supergoda oavsett. Så jag var skitnöjd. Och så slutade jag på kvällen där med lite nudlar, för jag beställde hem fler. Det var ingen som ville hämta min order. Alltså det, jag tror jag fick beställa om en gång för att man får typ så här 5 eller 6 olika drivers, och om alla liksom cancelar då blir den automatiskt avstängd. Jag bara, ha, eller avslutad, cancelled. Så jag bara så, ja, det var ingen som ville skicka den. Och sen så fick jag en som bara, ja men du måste cancella. Jag bara, nej, du måste cancella. För om jag cancelar måste jag beställa om hela order, vilket är pissjobbigt. Då måste jag gå in på min bank, öppna mitt kort, betala igen och hålla på sådär. Istället för att han bara cancelar, för då får jag bara en ny driver. Men han vill ju fortfarande få betalt, för att är det så att jag cancelar då får han fortfarande en liten bit portion av pengarna. Att det är inte han som har cancelat, för de får typ så här, de får inte göra det hur mycket som helst heller. Så ja, jag har inget mer att prata om. Så tack för att ni har tittat. Och så hörs vi om några dagar. Bye!